redaktion. Våld in dig i Hall of Happy News. Vilken ära. Yes, det är en stor ära. En stor innest. Yes. Ja. Och det fantastiska är att på din födelsedag, då är det du som bestämmer vår första sidans nyhet. Ja. Då kommer vi kontakta dig och du, vi visar på dig, för du är väl givetlig människa. Ja, det ja, vad vi kan. Ja. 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 Så går det. Så vi undrar, vilket datum fyller du år? 4 augusti. 4 augusti. 1874. Ja. Ja. Ja, jag vet. Nu är mitt liv förbordat med en sån här ära att komma in i det här celebra sällskapet. Ja. Det ser jag verkligen fram emot. Underbart. Ja. Jo, som avslutning tänkte vi så här. Mm. Har du lust att dela med dig av en ytterligare en glad, liksom dagens glada nyhet som Björn Hellberg, stort eller litet? Ja, den stora nyheten är att man får vara här på bokmässan. Det är ett privilegium. Här träffar man vänner som man kanske bara ser en gång om året. Så den nyhet jag vill förmedla till läsarna här, det är ju helt enkelt det att det är en stor glädje att få vara med på bokmässan. Flera borde upptäcka det. Tack snälla Björn. Tack. Lycka till. Tack. Tack. Hej. Tack. Hej. Hej.